Tänkte du kameran? Uppe där? Ja. Perfekt. Hej, hjertelig velkommen til Verklighets.f, og i dag så får vi til å ha et fredagsvideo, og jeg gleder meg å vite hvordan det er å genga til. Jeg har ikke alle planlagt noe bestemt, annet enn å åpne hele pakken, og så er det spørsmål. Og det er jeg mega spent på. Nu får det kjøtt å være 2 år siden jeg husker om å begynne en hjemmeside og en YouTube-kanal. Vi begynte nemlig i oktober, for nå nesten 2 år siden. Så det er utrolig spennende for å søke hvor skole til å virke og bare høre sikne det som jeg har gjort. Men da var det ikke sier do your best and God does the rest. Folk sender ofte denne ting inn til min hilsener, takker, som skriver som bare til det jeg bruker for dere. Jeg forteller dere for det, og som det er ute for det, og som det strøes vi. Og jeg vil ordentlig få en lust og be for dere. Det er fantastisk å kunne være der, og jeg synes bare høre hvor skole langt og virker og utvikler livet. Det er bare at man ser sine støver, ser hva man og man ikke at brøyde sitt liv. Jeg hadde til å vise på når vi har god langt og for vi. Jeg brøyde det ikke hjerte til støv, så det er fantastisk. Så det er en person som er flyr inn. Og et annet som jeg vil gjøre, det var høytsander fra Trøymen som har finner kalenderen, som jeg var høytsander. Så jeg spør deg, Dina, hvordan er det, og jeg elsker på hva jeg det, hvordan er det halvdelen til som du sier. 16, 18, 19, 20 pleier på å gjøre. Så det er stort for meg som det 2 år å få vite at det er så som jeg 18. Det hadde gjort det stort. Og jeg får alltid når jeg spør deg, din heter Sheik, fremveis, og sier jeg har mange Sheik på et nå, og hver bygg vi jeg bygger i Estrødene, jeg bygger skala, for liksom ikke det til noe så avsys, men var damer ordentlig vel, og ja, jeg nødde å bygge skala noe så avsys. Hvordan jeg syster øyde, og jeg har 2 syster, en syster og en bøtt, og det er yngre. Og i år så fikk jeg også møvelagen å være vi i en video til Røddene, som var utrolig fantastisk, og jeg var så takksom for å komme og kjenne til som tog etter opp, og at jeg spurte spurninger som ikke de fleste folk husker om, men ikke tårer å spørre med land om vysen, og atsjona, og kvinner samkomne, og samkjent. Der spurte flere spurninger, og det var så avhåverst, og jeg var så takksom for det, og jeg har tårt å spørre spurninger som fleste folk sitter vi husker om. Og hin møvelagen som jeg fikk var så å være vi i KVF, 25 minutter vi Rebecca og Manuela Berntsen. Det var også utrolig lærerikt, og jeg tar spørninger som hun spurte, det var utrolig djerver og gode spørninger. Etter spørninger som jeg tror de fleste folk sier vi med ikke tår å spørre. Og mer damer så vil jeg vel få spørninger, særlig spørninger som synes utfordrende og krever at man husker seg om. Så det damer det vel. Og jeg fikk ikke helt sånn i 18 årstingene, utrolig oppmuntrende, og jeg synes at man lykkes som åpner seg framfor øren og allmenne milen og til øyelig. Man blir øyelig svarbærer. Så jeg har alltid særlig januar, desember og februar. Jeg følte meg øyelig svarbærer, og jeg synes at jeg finner noen sånn kritikk. Så jeg vil si takk for tiltakene som skriver noe, og som oppmuntrer meg og be for meg. Det gjør meg så godt. Særlig at det kan bli noe så hardt. Men det er vel at det var så real. Det er det cool å høre. Når jeg så til å lese så sånn her, det gjør meg så godt. Jeg kan ikke beskrive det, men det gjør meg veldig så godt. Jeg vil bare sende en hilsen fra siste nøyne og i herren. Takk for i hånden, og ingeniør ensamheter som lever sammen i hånden. Takk for alt du sier, KVF, 25 minutter i kveld. God signete. Fett unga du har fått, men vet hvordan ikke det kan være, men Herren sier til Herren god tøy. Jeg holder i høyklart håndtøyene og sier vite et stykke. Jeg hjelper til. Han som og til vite har skapt det. Han sier vite, et stykke vite. Takk for en. Jeg er så glad for at jeg også god bruker det. Jeg stand 100% ved dine liv. Bare godt sår og ikke annet. Amen. Amen. Så godt å få vite. Og jeg synes at onker sier, jeg vet hvordan riktig det kan være til å gjøre. Jeg tror det stort sånn. Så det er en pastor av min halvårig. Og det er ganske det gledelige og positive som man ser allmänt. Og henne tingene har så vært at det er veldig utfordrende. Jeg finner ikke noen negative vimerskinger, og det er ikke vimerskinger som er litt utvanlig. Jeg har gjort video om happing og haters. Her dølte så nekker av de negative kommentarene, men det kommer alltid av og negativt, og det er utrolig hardt. Og jeg har folk vet ofte ikke hvordan jeg skjer og en kjæler eller nybrødde kommentarer kan gjøre.
Och folk säger ofta, jag vill göra to, jag vill göra det som du gärst. Och när folk säger det så blir jag säga, vet jag var vad du säger, till du hickar ett att de goda ting, de positiva ting, YouTube-videos, slöj mot antalliga och smittjemärd och allt det inte kunde så öliga gå ut. Men det är otroligt utfordrande i ösne och det negativa är otroligt harskt att täcka, men jag är så glad för att jag har föräldrar som stolar mig, som hjälper mig, tar i nybrotten och min ande som sörrar så är god där. Och sen har jag familj samkomma som är faktiskt min familj som bifirmar och uppmuntrar mig avhållande och sen tar jag ungen annan här. Jag vill säga jag är väldigt tacksam för det. Det som jag gör det, här som jag är det och går så god signar, men jag vill köra till lagt. Och jag plejer att säga att hvis folk levde och inte i min liv och upplevde det negativa dagliga så gör det att backa ut. Så jag säger att jag vill inte köra lika väl. Så det är längre än efter redigerar video, den åttna, lite svövnor och så framvägs och årsökna det kan göra det som jag gör det är tog att jag har en familj som stolar mig och jag har inte så mycket annat att också omfram videorna. Ja. Men gott att kunna se det. Jag vill göra den för ärligt så videon så det är gott. Det är gott att det är så det går, men det är inte bara gott lika som jag utlånar folk. Och jag syns att jag fick tar i lugga som skriver en hälsan om mig och Abba så fick jag urlänningar uppmuntrande hälsan och det var ju ordentligt stort först. Och inte så jag dödade till videon så jag det är vita att det är inte alltid lagt. Och det är inte alltid ödel strui som är strus vi eller det negativa som jag kan döda videon. Men hatta var något som jag kunde döda och det vill jag göra. Jag kunde lära han var firmen, han var alltid morgonmästare ta jag börjar jag gänga morgonmätte och jag huxar alltid att min bibel skulle vara lika rockot och utla vid färgen som han sa. Så hade jag alltid är färdig att öppna den packan och så får jag svara nu från Q&As. Så det var spännande. Och här är en pack som jag fick från en agent som heter Helena och jag säger tusen tack för Helena. Ja, den packen är så flott inpackad. Jag vant inte att få så stor en packa. Lugga visa att jag kan ha sådana tunker. Så så ser det ut och hur blomstrar akkurat som verklighets.fo och en livsserier. Alltså det är akkurat som en jul. Men ja, jag får öppna den här. Spännande. Jag älskar vad bara. Okej, det var spännande. Krull. Verkligt. Hopps. Det smälter eller? Sen den så står den packad mot för det var fint. Okej, chilafisk. Okej, så en äschka som det kostar lite lägga på det. Det är hålig. Blått. Okej. Spännande. Det är så spännande. Det är cool. Det är mega cool. Jag hade det faktiskt så. Det är cool. Det är klistermärke. Det är cool. Det är klistermärke också. Det är klistermärke. Jag känner liv. Tror du att säga 100% till stiger bara nu, bara här utan rus livlivet. Så det är faktiskt väldigt cool. Det är reklam för det Blå Cross om att leva liv och vara 100% ser utan russträcka. Så 100% och jag hoppas att tid i sommar tackar till utfordringen att leva livet. Det är faktiskt väldigt cool. Det är för kissar också. Det är cool. Så jag vill göra en mynd. Wow! Det är en cool. Mega läckert. Oj, det är det. Jag tänkte just. Oj, jag visste det alltid mega läckert. Wow, okej, det första här är en mynd, en säger faktiskt ordentligt flott måla. Det är så för jag hänger mig upp. Wow, så är det. Det är en säger, jag tror det är konsten just. Och han ordentligt några liter men det var ordentligt väl. Wow, det är fint. Jag älskar vad så känner. Här ständer. Jag blir hej Dina, jag hoppas du blir glad för gåvorna. Ja, mega glad. Jag gläder mig till att möta dig efter god signet.
God will make a way when there seems no way. God can do anything. XOXOX. Hjärta, Helena, big fan. Åh, det är fint. Åh, det är fint. Detta får jag vara så glad för. Jag vill hänga med det och inte skriva bort så att jag kan läsa det. Oj, det är flott. Ordentligt fint. Och här är Hop Willy och Remoja slime nu. Remoja slime. Två slime. Wow, åh, det är cool. Tusen Helena. Och bomb. Oh my god, det är så läckert ut. Matte var själv man just bomb. Sikkert. Oj, det är så. Okej, vi får prova det. Oj. Åh, det luktar väl. Hitta. Det är så högt hemma just. Åh, det smakar väl. Mega läckert. Okej, och så. Åh, det är fint. Seal stickers. Och så kan man sända upp bröd och så kan man korrigera. Oj, det är fint. Och så är det bomb. Åh, Moira bomb. Äschebomb. Akkurat till vid kaffemunne. Okej, jag bomber här. Här är jelly beans och titchgum. Fruktbomb med socker. Smakar så väl. Och slime. Oh my god. Slime. Åh, det är coolt det som jag provar. Detta är slime. Åh, det är läckert. Och är det så en lite kulor i. Och alla hästar slime är bäst det som jag har just. Det är mega läckert att spela i. Och så hit. Är här. Det är så kulor i. Det är faktiskt mega läckert vid som kulor i. Aj. Det är så steg. Jag var faktiskt en följd så sen så jag mötte Helena och hon gjort mig faktiskt via Musical.ly så det är inte mött henne så jag köpt Musical.ly. Det är så näck, oj. Så är det, wow. Det heter en penner. Det är flott. En penner som är silver och så har den så en marmor runt om mer. Mega flott. Mega läckert. Jag får bruka skriva noter vid. Alltså. Wow. Och här. Det är cool. Glimmer. Har man sikkert och i slime, visst? Eller pinta vi. En tvärtärningar. Och en reger. Och en gröna och en kvider. Här är nicktingar. Alltså armband. En sikkert största. Aj, kan du? Aj, det är cool, kan du? Och Moira in. Och en halskedja och en fitt. Så läggs. Och Moira chat. Det är nickligt. Så fint. Detta är en sån angel som man körer telefonen. Det är bitter. Det är så bitter. Jag säger tusen tack för Helena. Det var så läckert att få och jag får inte bara vara glad för det men det flöjt det flöjt år. Det var ordentligt läckert att få ordentligt uppmuntrande just nu. Och att få en hälsa. Och en mega nek tinker. Ordentligt stottligt. Så säger jag som vet inte om vi sitter här och spårningar så kunde du skriva där inne och tänkte att kanske köra en Q&A. Så säger jag, det kunde förstått lite en Q&A /backup-gala /500 subscribers. Så att det var vi har mål att det fick 500 subscribers, du ska säga det. Men det är inte är det för det, men det är ordentligt god som har signa det som jag har gjort och det är så tacksam för det. Bye!